Hej, jag är Niklas Wahlström, jag är rektor här på gymnasiet Grankulla Samskola. Och jag tycker att det är riktigt roligt att leda den här skolan, för vi har goda resurser att utöva en mångsidig pedagogisk verksamhet. Vi satsar på små undervisningsgrupper, vi har ett mångsidigt kursutbud och vi är med i den största finlandssvenska gymnasieringen, där 10 gymnasier erbjuder 1800 studerande möjligheter att avlägga ett 30-tal kurser på distans. Vi samarbetar också med några gymnasier så att elever i de olika skolorna deltar i undervisningen samtidigt med hjälp av videokonferensutrustning. Och en del av vår egen undervisning lägger vi också upp i form av lärverkstäder där ungdomarna i större delen vanligt lär sig genom att forska och jobba tillsammans. Hej, jag är Jim. Jag kommer från Lagstad och jag går nu granny. Jag tycker att lärarna i granny är ju nog faktiskt bra och förhållandet mellan eleverna och lärarna är bra. Men det hänger inte bara på lärarna utan också på mig själv att ta ansvar för mina studier. Men med hjälp av bra kunskap av lärarna så når vi bästa resultaten. Alexander, jag har gått grundskolan i Kyrkslet. Jag spelar handboll i Grankulla IFK och HC Väst och jag har haft chansen att träna under skoltid. Jag är Karla och jag har gått högstadie i Lagstadsskola och jag har också fått träna handboll på skoltiden. Och det som spelar innebandy har också möjlighet att träna under skoltiden. Och jag är Lukas och jag har gått på Sökevikens högstadium. Förra året sista perioden så var jag utbytta i matliden och samarbete mellan skolorna fungerar jättebra. Det är jättelätt att bara en period på utbyta. Jag heter Johanna Stenman. Jag är bilkostlärare här i gymnasiet. Vi ser på vår skola som en plats för kunskap, men också en plats för personlig utveckling. Gymnasietiden är ju en sån tid i en människas liv då man börjar komma underfund med vem man egentligen är och vad man har för starka sidor. Vi skulle hoppas att våra elever går ut den här skolan som kreativa och kritiskt tänkande unga vuxna. Vi skulle vilja att vår skola är sån som väcker nyfikenhet för omvärlden och en sådan kunskapstörst som inte tar slut bara när skolan är över. I den här skolan börjar varje år 92 nya elever från nästan 10 olika kommuner. Jag är John och jag är från Espoo. Jag är Benjamin och jag är från Kyrkslet. Jag är Heidi och jag är från Vanda. Och jag är Anton och jag är från Espoo. Jag är Rebecka och jag är från Grankulla. Jag är Alexander och jag är från Kyrkslet. Jag är Sofie och jag är från Inga. Hej, jag är Filippa. Jag är Linda. Och jag är Nicke. Ja, som ni vet så jag kom ju från Lagstad och jag märkte genast när jag kom hit i skolan att det var jättesådär lätt att komma in hit, alla liksom hälsa på och det var jättelätt liksom att få nya vänner. Ja, jag tycker också att det är ingen skillnad om man går på ettan eller om man är abi. Mm. För det är ändå, man kan vara ändå kompisar med alla och man kan säga hej till varandra i korridoren fast man inte är lika gammal. Och pojkar och flickor fungerar också lika bra tillsammans som samma kön. Hej, jag är Sacke. Jag är Alexander. Jag är Cecilia. Jag är Cindy. Och jag är Dennis. Vad tycker ni om trivseln i den här skolan? Det är jättebra att man kan vara sig själv. Alla hittar kaverin. Passar storlek skola så alla syns i mängden. Det finns ju tillräckligt många elever så alla hittar någon att vara med. Mitt namn är Andreas Bäckman. Jag är skolans biträdande rektor och undervisar också i historia. Den valbara delen av studierna formar du själv. Det betyder att du själv väljer vilka ämnen och kurser du satsar på när du stakar ut din personliga studiestig. Om du däremot har svårt att hitta rätt bland alla kurser har vi färdigt genomtänkta ämnesstigar som utgör smarta helheter av kurser i olika ämnen och förbereder dig på bästa tänkbara sätt för de olika enskilda studentexamensproven. Hos oss kan du alltså välja att gå din egen väg eller följa färdigt utstakade rutter längs vägen mot fortsatta studier och examen. Hej, jag är Maria. Hej, jag är Melinda. Jag är Oskari. Och jag heter Sara och jag är lärare i engelska. Förutom engelska och finska så kan man också här studera tyska som A-språk och bland korta språk så kan man välja mellan tyska och franska och spanska och ryska. Vi har också goda möjligheter att använda alla språk för här finns flera olika internationella projekt och andra utbyten. Ja, vi var då med Linda med ett Spanienprojekt, ett utbyte. Vi var där i Spanien i 5 dagar och fick lära känna spanska elever. Och sen kom de hit i sin tur och bodde hos oss och fick se hur vi bor här i Finland. Ja, jag har varit med i flera olika projekt. Jag har varit med i både
Model European Parliament och Comenius-projekt som båda handlar ungefär att man möter ungdomar från olika EU-länder. Hej, jag heter Felix. Jag kommer från Tyskland och jag är en utbildningselev i Gran Canaria. Hej, jag heter Arturo. Jag kommer från Mexico. Och det är mycket roligt här. Ja, jättebra. I Gran Canaria. Jättebra. Hejsan, mitt namn är Markus Alfors och jag är lärare i samhällslära här i gymnasiet Gran Canaria Samskola. Och med mig har jag Maria Bundestam som fungerar som skolambassadör för UNICEF. Och det här med internationella projekt är något som vi verkligen känner stark stolthet för här i gymnasiet. Och vi försöker få de här internationella förankringen in i egentligen alla ämneshelheter. Att i språkundervisningen så reser vi iväg till bland annat Frankrike, Tyskland, Sankt Petersburg för att använda språken i praktiken. Inom historieämnet så reser vi till Polen för att kolla på förintelseläger. Inom fysiken så får eleverna bekanta sig med laboratoriet CERN. Och även inom landet så åker vi upp till Lappland för att det här konkretisera också hur vårt norra område ser ut. Vi här i UNICEF Finland har varit jätteglada för det här samarbetet som vi har med GGS. Möjligheten som skolan ger för barnen att ta ett aktivt ansvar och lära och förstå att det är de som kan påverka den här världen. Som elevkårens handledande lärare så har jag en stor förmån att arbeta med väldigt driftiga elever. Och två av dem har jag med mig här just nu. Hej, jag är Alexander och jag har gått i Högerstanska skolan. Jag är Jenny och jag har gått i Mattlinen. Men hur den betydelse tycker ni att elevkåren och elevkårsstyrelsen har här i gymnasiet? Det är viktigt att vi har en elevkårsstyrelse som får fram elevernas åsikter. Ja, den har funkat jättebra hittills. Och jag tycker det känns tryggt att veta att alla har en röst och ett sätt att få fram sin vilja. Och eftersom det här är ett ställe för både lärare och elever så ska allas röster få höras.